Gött. Andra partiet. Man slidar upp från 8 till 9. Nej, 8 till 10. Tredje partiet. Fjärde partiet, lös, börja med lös G-sträng. Femte partiet, börjar från, man börjar med slide från tredje bandet på D-strängen. Slider upp till sjunde blir det. Med, så man slider med ringfingret så här. Typ från femte till sjunde. Sen är det här som är F-ackord. Slider man upp från femte till nionde bandet på G-strängen. Sen är 9-12, 9-12. 10-13 på B-strängen. Där går en bend från 15 bandet på B-strängen. Sen direkt på en bend på E-strängen på 15. Så det är bend 15, sen 15 igen, 13. Sen bänder man B-strängen 15. Det kan du öva på i döddagar. Det gör vi.